välkomna till Globen. Så här ser det ut i Globen. Vi har valt en jättetråkig backdrop, men vi vill egentligen bara veta vad vi tycker om genrepet som vi precis har sett. Och vi tänkte ta det både på finska, italienska och tyska. Precis som Ron Lid. Han tog italienska, franska och engelska idag. Nej, det var internationella juryn som tittade. Det blir en fantastisk final tycker jag. Även om jag sörjer att Timotej inte är här. Och Sean Banan säger och Sean Banan. Men... ska vi inte sitta sura? Nej, jag skojar bara. Det är en jättebra samling låtar tycker jag. Och jag tycker att det är ett bra program. Det är programmet kul. Är fantastiskt. Mm. Programmet är skitbra verkligen. Det är liksom ett coolt öppningsshownummer. Mm. Ganska så här vanligt, men Baku istället för New York, New York. Mm. Sen kommer Erik Saade in och gör en bit av sin show typ. Och hissas upp i taket och gör det värsta dansnumret. Mm. Jättecoolt faktiskt. Ja, han är där egentligen för att lämna sångfågeln. Ja, precis. Ja. Och sen, vad får vi mer förutom låtarna? Nu ska vi tänka... Sen är det ju Elena Paprizzo som gör någon sorts show-grej. Jag tänkte säga buskis, men det är burlesk-grej. Fast med lite mer så här Vogue-dans. Och jag måste säga att hon sjunger grymt bra. Ja, hon är snygg hon också. Ja. Jävligt snygg fortfarande. Fast hon har en näsring. Det faller inte väl i min bok. den ska vi ta ur Helena på efterfesten på lördag. Och sen, vad är det mer? Och sen får vi ju de här sketcherna såklart. Med en av karaktärerna live. Vi kan behöva inte säga vilken. Nej, för det blir ju lite spännande. Det blir lite spännande. För det nämner vi bara i texten ändå. Men ska vi ge oss i kast med låtarna? Vi börjar ju med David Lindgren. Mm. Och där hade du lite invändningar. Jag tycker lite så här, stackaren kom ju precis efter Erik Saade. Och han har typ, han har fem av de dansarna som Erik Saade har typ 15 av. Mm. Och fem av dem, ja. Så att det blir lite så här, men å andra sidan, det är ett ganska bra nummer att sparka igång med ändå. Publiken går igång på Shoutout. Mm. Så att, ja. Vinner den? Nej, gud, jag tror den kommer ganska långt ner. Ja. Faktiskt, då får glömma bort den. Det skulle den kunna göra. Mm. Ja, sen går vi till Torsten. Jag har inga kommentarer. Nej, vi behöver inte diskutera Torsten. Nej, vi behöver inte diskutera det. Men kommer den placera sig? Den placerar sig över halvan, tror jag. Ja. Faktiskt, jag tror det finns mycket publik, så för grejen är, och det kanske vi ska komma till sen, det känns som att det är två bidrag som ni vet vilka, Daniel Loreen som äter upp alla rösterna, och sen är smulorna kvar, och då tror jag att Torsten tar dem, de röstar på Torsten, så röstar man inte på Daniel Loreen. Nej, precis. Så tre kanske då? Fyra någonting. Ja. Det beror på lite på internationella juryn där. Jag tror att de till exempel kan hylla en sån som Molly, som folk kanske glömmer att rösta på, men jag tror att internationella juryn kan inte... Gud vad du hoppar i, hur starkt. Ja, men det är lättare än att ta dem i ordning. Ja, jag vet. Jag tror att Molly kan tyvärr glömmas bort lite, men jag hoppas inte det, men jag tror att hon kan få en skjuts av internationella juryn. Mm, det hoppas jag också, verkligen. Sen så tror jag att Deborah April kan komma en bit upp också just på att de har hårdrocksrösterna. De hamnar ju alltid i mitten hårdrocken. Jag skulle gissa på en sjätte plats. Ja, någonting sånt. Sexa. För de raka där och de som kommer i botten, Mirakel, den är fortfarande rolig, men jag vet inte vem som ska rösta på den. Nej. Nej, det känns bara, det är så här lustigt, för det är en så upptempo låt och det är bara helt så här, folk bara... Ja, verkligen. Det är vänta på att den ska ta slut. Ja. Ulrik glömmer folk på också. Det finns ju lite tjejer som skriker. Ja, precis. Det gör det. Och där tänkte jag, så det slog mig liksom att så här, vad händer om vi vanliga människor bara ringer en gång? Vi ringer tusen gånger. Men vanliga människor ringer bara en gång för att visa sitt stöd på Loreen. Men jag menar, Ulrik-fansen lyfter gång på gång på gång på gång. Så den skulle kunna placera sig rätt bra därför. Men det är jättebra att den är placerad där den är, för att alla snackar bara om Loreen, vad fantastisk hon är. Så att det är jättebra att så här, den glöms bort för den ordinarie publiken, tycker jag. Det är jättebra att den är placerad där den är. Topcats då? Topcats, vi gillar ju killarna och är på dem. Och det är lite grann samma sak som du var inne på med Torsten-grejen, tror jag. Att så här, den publiken finns ändå för dem, liksom. Men frågan är om... Ja. Internationella juryn vet jag inte riktigt om de går igång på det. Fast de fick ju hyfsat Playtons förut, var det inte så? Ja, jag tror det. Var sexa eller någonting? Ja, någonstans där. Så, ja, det kanske går hyfsat ett tag för Topcats. Nu är vi där igen. Ja. Vi har säkert glömt någon. Mm, vad jobbigt. Jag har glömt Lisa Miskovsky. Ja. Hon vann faktiskt det lilla repet. Ja. Vad säger du om det? Jag tycker fortfarande en jättebra låt, men jag har svårt att tänka mig att den kommer speciellt högt. Ja. Faktiskt. Mm. Men jag är bara glad att den är där. Jag tycker den är jättebra. Har vi nämnt den nu tillräckligt? Och nej, vi har inte nämnt den nu tillräckligt. Vi ska säga det ser stabilt ut, tycker jag. Loreen var ju svinbra idag. Ja, det var hon verkligen. Att en sån, nu säger jag introvert igen, ett ord som brukar använda, men att en sån låt som egentligen är så konstigt uppbyggd kan få igång en arena publik. Det är fantastiskt. För den stannar ju hela tiden och folk bara ändå är helt rasande. Folk sjöng till och med, och det är ju så helt grymt. Och det är det man älskar med just det här, att man släpper låtarna tidigt, så att det är ju hits när väl finalen är. Och den funkar ju alltid i arenan. Gud, det jublet var ju vansinnigt. Liksom. Jättekul. Och han sjöng jättebra, tycker jag. Ja, tycker det lät jättebra för oss i alla fall. Absolut. Men han är fortfarande röd i ansiktet. Han är fortfarande röd i ansiktet. Den här lampan är vi inte riktigt bekväm med. Men lampan? Jag trodde han skämdes. Nej, men det här står väl mellan Loreen och Danny. Ja. Och Loreen har fortfarande ett litet övertag. Eller inte så litet, tror jag. Man skulle kunna säga att
Loreen får det längsta Timoteis, dra det längsta Timoteis-strået som finns att dra. Medans, hur många gånger kan vi säga Timotej? Timotej. En sak vi måste nämna som vi inte pratade om, det är typ den roligaste sketchen på hela säsongen. Ja. Sarah kommer och bara glänser och mörsar. Fan vad grym hon är. Sarah Fine är helt underbar som en EBU-kvinna från Azerbaijan som ska presentera Azerbaijan för oss svenskar. Det tycker jag är bäst. Det var fan det roligaste idag. Ja, det är absolut det roligaste de här 6 veckorna. Ja. Alltså, och då har vi ändå gillat de sketcherna, men den är ju bara amazing. Fast det roligaste kommer imorgon när jag äntligen får se dig naken. Vi syns imorgon. Det gör vi. Efter snack och sådär.